Den här veckan har vi jobbat med yrken. Vi fick redovisa vårt arbete. Vi använde oss av smartboarden. Vi har haft engelska. Vi fick måla oss själva. Skriva på vad vi heter på engelska. My name is Lee. My name is Hala. My name is Nani. My name is Mikael. My name is Hala. My name is Lina. My name is Dalia. My name is Silvia. My name is Martin. My name is Anna. My name is William. And my name is Johanna. Yeah.